För ett par år sedan upptäcktes att ett flyktingbarn på en förskola i Dorotea var hepatitsmittat. Och den smittan var inte känd då före placeringen. Och vi fick ju då föräldrar som blev mycket upprörda och oroliga. Det blev massvaccinering av alla barn i Dorotea. Smittskyddsläkaren kopplades in. Vi rekommenderar ju att barnen ska hälsoundersökas innan de börjar på framförallt förskola men även på skola. Nu ska man komma ihåg att en hälsoundersökning är helt frivillig. Det är ett erbjudande till de som kommer till vårt land att genomgå en sån här hälsoundersökning. Varför rekommenderar ni det här? Ja, det är om man skulle upptäcka någon form av smitta. Det kan vara gulsot, det kan vara kanske TBC någon gång. Så är det ju väldigt fördelaktigt att man har upptäckt det innan de börjar skolan. Men Dorotea kommun gick ett steg längre. Man kräver att barnen ska vara hälsoundersökta och att provsvaren ska vara granskade innan de får börja skolan. Fel, säger Skolinspektionen. Alla barn har rätt att gå i skola och få förskola. Man kan inte ställa villkor för vissa barn. Inte om det heller är så här att man vill ha reda på om de har någon smittsam sjukdom eller inte. Nej, det kan man ju ha förståelse för att kommunen vill. Men det får inte leda till någon fördröjning eller att vissa barn villkoras från att delta i utbildning. Jag vet ju att det här är, att det är fel det vi har liksom skrivit i våran policy. Och det ska vi ju då ändra på. Men ni vill fortfarande att de här barnen från utomnordiska länder ska ha hälsoundersökning? Ja, absolut. Att de rekommenderas att verkligen göra den här hälsoundersökningen. För det är ju även bra för våra invandrare och flyktingbarn att de får sin hälsoundersökning. Det är viktigt.